På en häpp, eller jag, vi var ju uppe två stycken här på en häpp där och sen var det ju, och då smyger vi upp dem så säger att det är inget som har sagt någonting och det är klart att kabeln hänger utanför och funderar vad det är för någonting på taket, men det gick ju inte slut och huvudsak med några filter och grejer där och inte dundrat på så mycket där så att jag har väl 100 watt där original från varje från 725 och sen har jag lite steg på sidan så att ibland och lyckligtvis ibland kan jag ta ut för 200 watt in i beamen, men det är beamen och trasig så att vi kör ungefär 200 watt in i pinnen.